legender och välkommen tillbaka till ännu en video på vår kanal. Idag så ska vi reagera på spöken igen. Ja, gud vad läskigt. Men ni har bett om att göra mer videos här som det här. Och vi har hittat massor med läskiga grejer. Så att vi ska försöka sitta så här nu och avgöra. Stämmer det här eller stämmer det inte? Är det spöken eller är det fake? Så får ni vara med och liksom gissa med oss vad ni tror, säga vad som stämmer och vad som inte stämmer. Precis. Och så tänker jag att för en ny sån här spökvideo tycker jag vi ska sikta på 1300 likes. Så kör vi en ny video, vad tycker du älskling? Ja, det gör vi. Nu har vi det så då kommer en till sån här. Men jag tycker vi hoppar direkt in på första videon. Det finns en jättestor tidning i Storbritannien som heter The Daily Mail. Och The Daily Mail skrev en artikel om en oidentifierad kvinna som har laddat upp en video där hon har legat och sovit och så har det hänt jättemånga konstiga grejer när hon har sovit. Jag är typ rädd som tills jag ploppar i hoppar. Hej, kolla dörren! Åh, vad äckligt! Titta, det var någon som flög en orm där till vänster, såg du det? Och det är ju helt mörkt. Jag hade ju också totalfreakat alltså. Totalfreakat hade jag gjort. Vad har ju ni reagerat när det där hände er? Hon går och tänder överallt, det hade jag också gjort. Alltså, gud vad äckligt. Fattar att vakna upp sådär. Kommer tillbaks. Men varför släcker hon och det är fortfarande mörkt? Skulle hon inte ha typ tänt lampan då? Ja, okej, nu tänder hon. Ja, nu tänder hon. Okej, så lampan nu, släcktes. Den släcktes och tändes av sig själv. Eller nu släcktes den. Men samtidigt då tänker jag så här, om man nu ska vara lite skeptisk också. Varför sätter man en övervakningskamera direkt på sitt sovrum? Så i sovrummet det sista rummet jag satt i. Eller vinklat det annorlunda. Ja, så det känns... Är det staged? Vad tror ni? Jag tror att det här är staged. För att om vi kollar så känns det här som taget ur... Vad heter den här filmen? Paranormal Activity. Ja, det känns väldigt... Kan vi spola tillbaka lite? Kan du spola tillbaka när hon ligger i sängen? Men kolla när hon vaknar allihopa. Alltså, nu börjar... Hon rörde handen där. Hon rörde handen där, ser du? Och nu börjar täcket röra sig. Problemet är för mig, som jag anser att det här är fake, det är att hon vaknar direkt. Det tar alltså minst 1-2 sekunder för henne att fatta vad som hände, alltså så här, och komma upp så. Ja, men redan när dörren började öppna sig lite så rörde hon lite på handen. Så det behöver inte betyda någonting, det kan vara en tillfällighet, hon kan ha drömt någonting eller något som helst. What the fuck? Jag ser ingenting, vad händer? Oj, det rör sig! Det är som hela huset andas, what the f- Oh my god. Men seriöst, det där, ja, vad tror jag ni? Jag fattar inte, eller så här. Alltså, jag ser inte direkt att det är alltså, jag hade inte tänkt att det var ett spöke, jag hade tänkt att det var någon där uppe typ, eller att det var någon som... Men det var ju som att hela alltså det känns ju typ som en typ så här, ventilationssystemet som typ andas in, eller så här. Precis, att det var, ja men att det var... Någon lufttryck eller, jag vet luftrör, alltså de kanske öppnade dörren, och så var det någon... Nej, jag ser inte det där direkt som spöken. Och alltså, nu är det bara vad jag tycker, säg vad ni tycker, men för mig var inte det där spöken riktigt. Nej. Man vet inte, men... Vi ska ju ha ett barn förhoppningsvis ganska snart. Och det är två föräldrar här, Chris och Eve, som vi ska kolla på nu. De går igenom sin nannycam. Och de hittar riktigt sjuka grejer på den här ungen gör mitt i natten. Ja, vad söt. Vad gör ungen? Han vill ju verkligen inte vara kvar där. Men det är ju vanligt att barn skriker. Men det där är ju skitfarligt, Okej, så ungen står nu på kanten på sin lilla crib, eller vad heter det, barnsäng? Ja, men han försöker komma därifrån, men det säger ju inte att det spökar, det säger att han vill till sina föräldrar. Ja, men alltså, det där är ju livsfarligt. Nej! Nej, men stå still nu! Det där är skitläskigt, hör du ungen precis det där innan? Alltså, den är... Vadå, att den skrek? Ja, men alltså, lyssna, den låter ju typ besatt. Ser du ögonen för första? Det är såhär demonögon. Nej, men det är jättekonstigt här tycker jag. Det där är inget vanligt där. Okej, jag vill inte ha mina fötter på golvet när jag ser sånt där. På riktigt, det där ger mig creeps alltså.
Det är där, alltså, den, han står typ som en zombie eller någonting. Besatt. Ja, men det är, men alltså för det första, hur kan man stå så där? Det är inte, alltså barn vi... kan inte ha den balansen. Nej, det är det jag tänker. Okay. Helt sjukt. Det är typ som han är liksom besatt. Han skriker efter morsan liksom. Men alltså jag tror inte, alltså fick jag den kolla på mig. Det är typ som att det är en bebis som är besatt, men att han är fortfarande typ vid medvetande, att han ropar på sin mamma. Ja. Kolla armen. Ja, det ser ut som att någon som Alltså det var typ som att det var som att någon höll och någon släppte och han trillade ner. Det där var fan sjukt. Helt ärligt, det här var det läskigaste klippet jag har sett någonsin. Alltså som vi har kollat på i spökvideosarna. Ja, det tror det jag också. Det här är det vidrigt. Värsta. Alltså jag kommer säga att 100% det är riktigt. Och jag mår fett. Men det där är inte spöken, det där är typ exorcist. Det där är typ demoner alltså. Om ni inte mår dåligt i det här klippet, då har ni liksom nerver av stål. Men jag, efter det där, wow. Jag vill typ inte ens kolla mer. Så nu ska vi kolla på en dam som laddade upp ett klipp på YouTube. Och hon har berättat att ända sedan hon flyttade in i sitt nya hus så har det hänt massa skumma grejer. De hör grejer från vinden, det liksom väcker dem mitt i natten. Det börjat bli sprickor i väggar och tak. Och nu så filmade hon en dag och så fick hon se det här. Hello. Så där ser du sprickan där i taket. Ja, Erik. Och det är en jävla oj! Oj, oj, oj! Okej, spöken försöker döda dem. Det där var ju väldigt extremt. Det kan vara dåligt kött. Alltså, utifrån det vi såg så finns det ingenting jag kan bedöma att det är ett spöke som har gjort det. Inte än så länge i alla fall. Nej, det där är inte vanligt i alla fall. Oh my. Vad hade du gjort om det hade hänt här? Jag hade inte kommit tillbaka. Nej. Jo, jag hade bara, nej, fuck det här. Jag ska vara själv och ha mitt space för mig själv. Ingen får fucka med mig. Jag hade bara, nej, nu tar jag nästa. Jag tror du menar lämna mig så här. Ja. Jag ska vara själv. Jag bara, ja, nej, men jag gör det. Jag är ju slut. Det var ett spöke här, så det funkar inte. This is real, look at this. There's no wind out here right now. Nej. Spöken gillar också att gunga. På fritiden. Är de golfa inne hos? You cock your wrist tomorrow, shoot again. På samma del av huset. What was that? Oj, oj. Spöket vill inte hos sig golfa inne hos. Det här är freaky. Du hade gjort som henne. Alltså gud, dina armar. Alltså ser ni, alltså what the fuck. Alltså jag, det där. Jag hade gjort som henne bara. Jag blev creepy. Det där creepy. Sådär fucking med mitt huvud alltså. Ja, men det är som att det är rakt framför en också. Så man vill vara därifrån. Usch. Här är någon som går. We're out here running in. Swear to fucking god. We just saw a clown. Nej, de har sett en clown. Up over the suspension. Ja, jag gillar inte clowner alltså. And I'm sort of freaking out about it. Det är en clown, jävlar. Alltså. Det är en clown, alltså. Yo, what the fuck are you doing, man? It's 7:30 in the morning. Have you heard about all this shit? People are freaking out about this. Alltså, där går man. Står inte kvar. Det här är ingen spöke, men man står inte kvar. Alltså, jag hade bara loopat, alltså. Det hade ju kunnat vara vilken jävla psycho som helst. Oh, shit. Titta, han är bakom där. Den springer efter alltså. Oh my god. Hur är det med clowner? Gillar du clowner? Nej. Jag vill klita på så att jag har någon rädsla för clowner. Är ni rädda för clowner?